Den svenska familjen Rune köpte vingården Tireno i Chianti Classico för 30 år sedan. Sofia som nu tar över som vinmakare var då 7 år gammal. Sofia berättar att området har sett en ökad medvetenhet för ekologisk och etisk produktion. Il Momento di Tireno, stunden från Tireno, är ett Sangiovese-baserat vin med rubinröd färg, mustigt och fylligt med en läskande bärighet. Fruktig och blommig doft med inslag av toskanska örter. Smaken fylls av solmogna körsbär och viol. Det övergår en uttrycksfylld kryddighet i eftersmaken. Utöver att vara ekologiskt certifierad är Il Momento di Tireno även veganvänligt. Il Momento di Tireno 2016 kan beställas på Systembolaget med nummer 75163 och kostar 109 kronor.